alls. Är det målet det eller? Nej, i La Comida är maten på Tifarra eller? Är det korv? Får ni korv eller? Där är den. Den där är jävligt lurig. Men det ser ut som en PD plus. Ja, den må vi uppe. Ja, det är ju faktiskt. Jag ser lite svårare. Någon anledning. Lite svårare. Okej. Är du nöjd so far, Rickard? Ja, det har inte varit så himla tråkigt. Mårten, hur känns det? Det är fint. Och Jakob, hur går det med Facebook-taggningen? Utmärkt, utom för en. Ja, det här är alltså Maladeta. 3300... Bara 60 någonting. 60. Give and take. Någonting. Så ser det ut här uppe. En strålande dag idag. Där borta har vi Agneto 3404. Och vi går. Bra att inte vara där idag eftersom det är fullt med folk som ska upp på den här lilla kammen. Längst bort. Där har vi den. Och där är det jättetrångt idag. Sista lilla kammen, rep.